svensk mästare i professionell matlagning och därmed årets kock 2022 är Jesse Sommarström! Jag tror inte att det är sant. Det känns som att det är en dröm. Jag är typ rädd att vakna upp just nu. Jag är ganska stolt över mig själv. Det här är typ den bästa dagen i mitt liv.